Hallå? Hej. Har du sett de här gubbarna på nytt? Nej. Nej, har inte syns det till nå. Jaha. Ja, det här... Såg du registern om Rohansna? Nej, jag såg inte om han skulle ha den där bilen eller. Går man gående? Han jobbar med några elskåp på gården. Jag tror... Nej, jag såg inte om han hade den där bil. Vad fan. Alltså om någon skulle göra så det emot mig. Ja, men han visar ju bara... Nå, men ändå. Vad fan, vad är finns äcklig människorna. Hej, jag vill dricka. Hej. Ja, men kommer du hit snart? Ja, jag kommer nog dit. Ja, kanske. Ja, det var ett. Oj, vad snabb du var. Kompetenta hantverkare gör mig så... Ja, du har nog tur att jag har råkat ha en digibox med RF-modulator i bilen. Jag har skett även din Endux från 70-talet, så han har något skart. Det blev standard först på 80-talet. Eller närmare sagt 1980. Nå, no, hur som helst. Jag ställde in kanske TV:n upp kanal 1 nu. RF-modulatorn sände ju till UHF-bandet och ligger väl kanske kring 30. Renlunds TV och bild. Är det Renlund? Mattias Renlund? Ja. Hej, här Jens är från telefonbolaget. Hör du, jag vet att du håller på med det här med mig, men vi har för tillfället lite fullt upp igen. Och jag vet inte vem AD jag skulle kunna fråga. Okay. No, det tycks vara något fel på internetförbindelsen till typ Kristinegato. Och nu funderar jag om du skulle kunna tänka dig till Fatih och Skoda. Ja. Ja, någon kan hända. No, men vad bra. Det är ju säkert typ abonnentsidor. Men du kan ju bry med till Skoda i Skåpe och mena unga som har vi och dra i ena kablarna. Okej. Okay. No, men jag tar och meddelar ett guiset.
No, hur som helst. RF-modulatorn sänder ut på 300 MHz till det UHF-banan. Om du varnar fel någon gång så kan det dra ut hundenluckan och skjuka på den första ratten till dess bonobilden kom tillbaks. Ja, jag ska ta och lägga veta säkert. Vänta. Hur ska jag någonsin kunna tacka dig? Nå, jag skickar ju fakturan upp oss till sen. Använder du den här datorn för tillfället? Ja, nej. Ses bara. Snällt. Yes. Det här var märkligt. En som har tagit sig in i basstationen med en föråldrad kod. Föråldrad? Det här är ju Bäckmans gamla kod. Bäckmans Oli? Han har ju död, ha? Ja, men det är ju det som är så märkligt. Det här kon skulle jag behöva vara borta i för länge, sa han. Men han lämnar kvar i systemet av någon anledning. Ah, jag tar bort honom med samma. Hur död då? Arbetsolycka. Fick ISD en genom kroppen. Ett från telefonbolag. Ja, uppsett och vis, ja. Värre än jag håller på mig egentligen. Internet har inte funkat på hela morgonen, så jag inte kunnat betala räkningen med. Vad menar ni egentligen? Skaffa till banken? Det är för långt det går och inte har gärna pengar till ta bussen. Dessutom är peden min söndag. Vill du ta ösa skådopan? Jag vill att internet ska vara check. Punkt och slut. Nej, inte nu. Jo, nu. Internet har inte funkat på hela dagen. Jag har inte kunnat betala räkningen nu. Har inte det eran? Vadå? Har det att tala om? Men vad fan? Ska jag skåda på det? Mina, Matias. Mats. Ja. Hur ska du ta dig ur det här pafflådorna, Matias? Mats, vad fan håller du då upp med? Vi är brödren trots allt. Du får 3 minuter. Har du färdigt? Tar du telefonen åt då? Var är det? Jag hade arra frisyr men var absolut han. Stan!
Håller ni på med letanarbete så vi får internet i skick? Ah! Vad fan, vart är du på väg? Är det vad jag tror att det är? Ska jag lära den här jäveln en läxon ut och elda in? Men skadat då för fan. Vad fan? Vi sticker! Kör! Fordonsarbeta! Kör! Start! Kör, kör! Ta upp motorhuven så ska jag skåda på. Oh, nu då. Start. Farra. Forden och start. Nu då. No jaa, pojkar. Entä meidän saat, niin får berifara och kolla dem i basstationen. Anders, du får ta masten vid Kolbyvägen. Johan, du får till centrum och ta den i basstationen som är vid Köpmansgatan. Korv, du får fara till lagri. Och så säger du att Böni och Gingis att de börjar lägga fart på sig. Kristoffer, okay. Var är Kristoffer? Kristoffer! Jo! Då får laga det till Holten och kontrollera basstationen vid Holten. Henka, du får ta Stipi och så får ni till busstation och kontrollera masten. Det, och ni kan ju få hem till sån. Det här låter bra. Jens, du stannar här. Hej Linda. Hej älskling. Jag försökte ringa dig idag, men jag fick ingen kontakt. Ja, jag vet. Men det har varit något fel här. Men vi håller på att försöka reparera det här. Peter! Du får ta basstation vid Skutnabba. Vi har lite kaos här på jobbet, men kan jag ringa dig lite senare? Hör du. Du har väl inte glömt att vi ska gifta oss idag? Klart jag minns. 15:30 maestrat. Vad väntar ni på, pojka? Nu tar vi hela dagen på oss. Lägg igång! Ja, jag måste stickna Linda, men vi hörs sedan, okej? Okej. Hej då, älskling. Hej då. Jag älskar dig. Kosonen, borde du inte göra ditt jobb? Sorry, boss. Jag vet nog att du ska gifta dig senare idag. Men före det så har du en plikt att fylla. Kan du ta det här förrän du går hem för dagen?
Hon påstår att hon har sett en man installera en bomb i ett telefonskåp på Kristinegatan. Och den samma man lär ha trakasserat hennes vän vid ett tidigare tillfälle. Men omständigheterna kring det så fick jag inte riktigt förklarat. Jag har försökt ringa nödnumret men jag får ingen kontakt. Ja, jag hittar fälet. Jag antar att det är du som är Renlund. Det är jag som är Jens. Jag ringde dig tidigare. Men jag är bara praktikant igen. Jag hade fått ut och kolla basstationen. De lade mig ansvarig åt mig så länge. De sa att jag skulle ringa till och mena. Så vem är du då? Renlund. Jag är en tv-reparatör. Så, vad för fel på basstationen då? De vet inte henne. Mobilnätet jag fick gradvis näsan i morges. Okej, nu börjar jag nog vara röksugen, Stippi. Nu får du fara till bostadsjön och hämta tobak åt mig. Så är det tobak till jag? Men nu har du någonting till det vid kiosken nu. Men ska jag betala ett röjkasse? No, kom och gant till mastin till sambaket. Ja, vi syns. Hej, ser du mina tobaker? Hej, ser du mina tobaker? Hallå? Hör du mig? Hallå? Ser du mina tobaker?
Vad är det här för skoj? Johan! Johan heter... Stippi, är Jens? Jag exploderar för... Vad tänkte hon explodera först och sen... Vad tänkte hon explodera ut för det jag tänker för? Stippi, vänta. Jag ringer nödnumret. Viskasikus tehtävälle. Viskasikus kuulee. Vesitorni ja matkapuhelinkeskus linja-autoaseman lähellä ovat räjähtäneet. 586 matkalla. Voinko yhdistää ilmoittajan puhelun teille? Voit yhdistää. Täällä Jens från PNT. Patutunne on bastatsun titineellä bustatsun ihan just sprängd. Ja truulatte vain anlagran explosiono ja truulatte finns samaleisi mangade bastatsun i trakte. Och nu är arbetskavelina min på väg till. Men jag får inna kontakt med dem till mobilnäten er. Morjens, Korv. Morjens, Varppa.
Va? Vad säger du? Fan, håller du på med, Jens? Sorry, Johan. Ser du Renlund, morgens. Vad gör du här? Morgens, Johan. Nej, vänt! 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 Shit, det här är vad jag ser ut att vara. Så är det mullrase? Finns det fler? Hur många finns det då? Hur många basstation finns det? Det här var sista om man räknar han DVP-en till. Fan alltså. Allihop. Men basstationen var ju i funktion. Bomben var ju inte menad för att slå ut mobilnätet. Jag menar för montören själv. Vem är han det egentligen? Nej, vet inte du här. Mattias Renlund. Han och brodern hans var första med att ha internetförbindelser i nejden. Det startade faktiskt upp Finlands första oberoende ISP-rej på 90-talet. På 90-talet? Mm. Hur gammal är han då? 42. Nå, hur som helst så vart han och brodern hans Mats som han heter, så det vart osam sådana anledningar. Mats flyttade Jan. Sen så lät Mattias det här företaget deras köpas upp på PNT, så nu håller han nog mest på med sån där TV och tycker det.
$100 i försiktigt ner på marken. Menar du att hon ska spränga laddningen? Nu omedelbart! Försiktigt! Är det du? Ja, vad är det? Ner på marken. Jag sa ner på marken! På magen. Händerna bakom ryggen. Herre Kossonen, jag hittade en sprängladdning vid mobilcellen på Köpmansgatan. Det misstänkte syns inte till med hans bil här. Han har förmodligen flytt i fot så jag fortsätter spana innan han är för långt. Skicka en enhet och säkra platsen sprängladdningen. Du sa att Mats och Matias var lite osams. Vad hände med Mats paketet då? Ja, alltså han flyttade Jan, inte vet jag inte mer än så. Jag morrar ju nog oss i Renlund, alltså Matias, lite nu som då. Men... Nej, inte talar han ansin om brodern sin inte. Mobilnätet fungerar åtminstone delvis. Vad är det här nu då? Larm över PNT, jag blev trygga. Va? Jag är meddelad här via sms. Vi får fan skåda. Extremnyheterna klockan 4. Flera personer tros ha skadats i en serie explosioner i Jakobstad idag. Bland annat har stadens vattentorn förstörts. Orsaken till explosionerna utreds som bäst. Ett tiotal av Ratatas mest populära bloggare har avslutat sina bloggkonton och ska nu starta en egen portal. Vart tog Lennon vägen? Bilen hans är ju kvar.
Jens! Skoda! Dörre! Vad är det som händer? Mitä tapahtuu? Se yllätti mut. Vähän suu nerva. Igång koldioxidsläckan. Varför nå? Men koldioxidsläckan, vi kan inte ha vanlig vattuspridare för då skulle datorer skadas. Nå, vad betyder det då? Då här betyder det att vi kommer att kvävas igen. Vad ska vi dela nu då? Då kanske du kan ta det ut via det. Men lägg fart och på nu, helt dimensionera för tre pers.
Renlund! Jag sa släpp honom! Skriv! Skriv, sa jag! Copy! Run! Start! Tryck enter! Reload! Enter! Vad håller han på med? Han ska ta ner PNTS-nätet i hela Finland. Internet alltså. Ditt svin! Det var då jag, Matias. Som såg ni det med internetuppkoppling. Det var då jag som fick upp människornas ögon för det här ny teknik. Och jag höll så mycket löfte. Men nu har de korrumperat och förvanskat. Och helt tappat respekten för er. Blogga har blivit en kanal för världens narcissister. Det var rinda på några struntsak deras liv ska dokumenteras. Som inte finns viktiga saker att läsa om. Om ni helst ska använda storbokstäver och börja på meningar. Men nej, MySpace, Facebook, sociala nätverk där folk kastar sin anonymitet för vind. Det antalet löst knutit bekantskapet, pseudovänskapet med någon slags statussymbol. Vem har över 200 vänner? På riktigt alltså. Bekantskapet, visst. Men vänner och 200. Och då är lite för en Facebook-användare. Och så ska du som bloggare dokumentera precis varenda liten struntsak. Jag har just lagat mat. Jag har tråkigt. Jag har just lagt en sån där långa kabel. Du söker bekräftelse. Youtube och de där videosidorna. 99,9% shit. People having different opinions is what makes the world go round. Jag börjar gråta på två ställen. Det var kanske meningen. Jag kan säga om det så kallade internet-memes. Personligen så föredrar jag innerskämt på mer lokaliserad nivå. Som delas av lite färre människorna. Om en ny teknologi görs tillgänglig åt alla, det ska genast exploateras och bagatelliseras med struntsaker. En av 1900-talets största uppfinningar. Vad ska användas av det? Det var samma sak då Beam kom. Visst, folk kör till arbete på dagar. Men utöver det kör de bara runt i cirka för att det fittas. Smuts ner omgivning och hastfossil bränsle. Nu, här, idag, ska jag lära folk till uppskatt internetuppkopplingen sin. Och människorna som får det till funk. Men ja, lilla vän, nu är det bara att tryck på enter. Nej! Tryck på enter, sa jag! Tryck inte! Tryck på knappen! Nej! Thank you.
Är du okej? Ja. Måste kolla internet. Man faktiskt är i funktion. Matias, hjälp! Matias, vi är bröder, trots allt. Han gjorde. Han vann. Internet funkar nog, men mobilnäten är i största där någonstans. Vi måste nog använda vanlig webbtelefon eller så nyttjar ni Skype eller någon annan sorts internettelefoni tills vi har bytt ut de basstationerna. Ett billigare alternativ här, så kanske kan vara att fundera på i framtiden. Jag hade fel om dig. Förlåt mig. Du har gjort den här stan och mig en stor tjänst. Hur ska jag någonsin kunna tacka dig? Vart går du? Varför går han iväg bara sådär? För att han är en yrkesman. En riktig samhällstjänare. För att han är internetreparatören som nejden förtjänar. Men inte han som vi behöver just nu. Så han går sakta iväg. För han är inte en internetreparatör. Han är en tv-reparatör.
Mm-hmm.